Sjätte par ska iväg. Christian Eminger, Österrike. Och Geir Karlstad, Norge. Femma respektive trea på 5000. Men bara 18 respektive 19 på 500. Två långtradare. Österrikaren i grönt. Emmingen ligger sammanlagt på 10:e och Karlstad på 7:e plats inför det här. Här är faktiskt Karlstad i ledning upp mot 300. På 25:09. Emmingen 26:04. Halv efter. Halv sekund alltså efter. Det var snabbare än både, var lika med Fisser faktiskt på Karlstad som kom iväg väldigt kvickt. Snabbare än alla andra utom Adderberg då och Härda. Nu hade Fisser 57 nästa gång. Och Karlstad har 56:07. Bravo! Österrikare en sekund efter. Ska vi jämföra med Fisser fortsättningsvis också så gällde det alltså 1.29.3 vid nästa passering, den sista vid klockan. 1.29.3, vad säger du om det? Geir Karlstad. Och du säger 1.29.5.6 får vi höja det till. 1.29.8 på Eminger, det kan bli jämnt på slutet det här. Mellan de här två. Om parseger. Norrmannen har sista inner. De ligger bra lika genom kurvan. Kommer ur den nästan lika. Ah, norrmannen fick ett långt skär där. Och det är Österrikan som är en aning före. Med 2.02.76 mot 2.02.90. Det tycker jag är ganska lovande för Karlstads del. Faktiskt femma hittills på sträckan. Och sammanlagt också femte plats för Karlstad med 125.849. Och Eminger sammanlagt sexa med 125.917.